Right boys, innan vi hoppar in i videon så vill jag bara säga att jag kommer lämna en länk i beskrivningen till Gamer Nutrition's hemsida. Det är en hemsida där det är liksom kosttillskott helt enkelt. Och de har skickat hem det här pulvret och så t-shirten då och så två sådana här shakes där det står ena Gamer Nutrition och den andra står också det med en, deras logga helt enkelt. Och som sagt, jag kommer lämna länken till deras sida i beskrivningen och det är helt enkelt kosttillskott om ni gymmar eller så. Väldigt, väldigt god blodapelsinsmakare. Jag tycker den är jävligt god i alla fall. Och ni kan även ha den när ni spelar liksom för att få upp blodtryck och sånt att, eller blodsockret. Så att känner ni er trötta eller så så kan ni ta en skopa eller så. Så får man lite energi av det. Och det är en per dag. En per dag är det, en skopa per dag. Och är ni för unga så fråga gärna föräldrarna innan ni beställer någonting. Så hoppar vi in i videon. Tjenare boys och välkomna tillbaks till en FIFA-video. Det var ett bra tag sen. Och det är för att jag har tröttnat på FIFA väldigt, väldigt mycket. Jag tror jag har spelat alldeles för mycket faktiskt. Men jag kände att jag får ändå få upp en FIFA-video på kanalen. Och idag tänkte jag göra en squad builder på en av spelarna vi packade i Monthly Reward. Mr. Martial här, hans informkort. 93 pace, 82 i skott, 76 passningar, 89 dribblingar, 80 fysik. Jag har bara spelat en match med honom och den matchen laggade. Så jag vet faktiskt inte hur han spelar. Förhoppningsvis är han väldigt, väldigt bra. Annars ser laget ut så här. Vi har Gabbiadinis inform på topp. Vi har Mkhitaryan, vi har Nainggolan, Herrera, Kalanoglu. Vi har Wendell, Toprak, Leno, Manolas och Perez. Så det är ett väldigt, väldigt stabilt lag. Backlinjen är väldigt, väldigt snabba. Mittfältet är bra på långskott och är hyfsat starka. Och sen, anfallet är ju inte jättesnabbt men bra finishing helt enkelt. Och är det så att jag märker att formationen inte funkar under matchen så kommer jag byta till en 4. Jag kan visa här, en 4-1-2-1-2 som vanligt. Så har jag Martial på topp med Gabbiadini, har Martial på vänsterkanten, Gabbiadini på högerkanten. Mkhitaryan flyttar jag upp, inte dit. Jag flyttar upp Mkhitaryan till Cam. Och så kommer jag, ha Herrera istället för Kalanoglu. Och Kalanoglu ut Renato Sanchez in. För Kalanoglu har inte världens bästa stamina direkt. Så han kommer antagligen bli trött ganska snabbt. Då byter jag in Renato Sanchez. Sätter honom som defensiv mittfält. Kanske sätter Nainggolan där. Vi får se, vi får se. Jag har inte testat liksom att spela med Nainggolan och Renato Sanchez samtidigt. Så jag får se vem jag byter in där. Men så här kommer jag ställa upp i så fall ifall 4-3-2-1 inte funkar. Men i alla fall, jag kommer att vara in köra två matcher precis som vanligt. Det är en helt vanlig squadbuilder helt enkelt. Och glöm inte att lämna en like på videon om ni gillar den. Kommentera någonting gött. Prenumerera om ni är nya till kanalen. Så hoppar vi in i första matchen. Let's go. Gaming Nutrition. Får hoppas på att de ger oss energi så att vi kan vinna den här matchen. Let's go. All right. Då sätter vi igång första matchen. Depay, Cavani. Fan är det han heter. Jag kommer inte på vad han heter. Men det är ett bra lag. Det är ett väldigt, väldigt bra lag. Så vi får se hur det går. Förhoppningsvis blir det vinst. Så let's go boys. Nu då? Nej, du skämtar. Martial. Men vad fan, kom igen nu då. Kom igen nu Martial. Chip, kom igen. Så ja, så ja. Boja, Antoni Martial. Fan vad snyggt. Mycket bra chip där. Väldigt bra passning också. Jag tror det var Gabbiadini som släppte passningen där till Martial. 80 minuten och vi lyckas spräcka nollan alltså. Jag tror det var Gabbiadini. Kolla passningen, mycket fint där. Och Martial, underbart avslut. Poja! All right boys, första matchen slutade 1-0. Jag tycker vi borde ha vunnit med mer. Alltså, vi borde ha vunnit med mer. Men vi hade matchen i alla fall. Antonio Martial, matchens lirare. Som sagt, jag tycker vi borde gjort fler mål. Som vi kollar på statsen, 11 skott mot hans 4. 8-4 i skott, bollen av 57-43. Men vi vinner matchen i alla fall, så vi hoppar in i match nummer 2. Let's go. All right boys, då kör vi match nummer 2. Aubameyang, Lewandowski på topp. Fullt, eller nästan fullt Bundesliga. Det är en fin hybrid. Det är en jävligt fin hybrid. Bra lag, mycket bra spelare, stabil backlinje. Så det här kommer bli väldigt tufft boys. Nu då Martial. Martial! Fy fan vad dåligt, det där var dåligt av mig. Det är, nej. Men nu då Martial. Bort! Vilken jävla räddning av Buffon. Kom igen då. Skoja du!
Han räddade på mållinjen. Herregud vad nära. Nu då, Gabbiadini till Martial. Men vad fan. Kom igen Gabbiadini. Gabbiadini. Alltså kom igen. Buffon är inte så jävla bra alltså. Nej boys, matchen slutar 0-0. Jag vet inte hur den här matchen slutar 0-0. Alltså, jag fattar inte. Jag har ingen aning om hur den här matchen slutar 0-0. Alltså, det är helt sjukt. Kolla statsen. Vi har 17 skott mot hans 5. Vi har 13 på mål. Men Buffon, jag vet inte. Han måste duppa sig alltså. För han spelar hur jävla bra som helst alltså. Men i alla fall boys, det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni har gillat den ändå. Även om sista matchen slutar 0-0. Och ska jag vara helt ärlig, det är tråkiga nyheter. Men Martials kort är absolut skräp. Skitdålig. Jag gillar inte alls honom. Kommer nog att använda honom som superstab istället. För att han är skräp. Helt jävla värdelös alltså. Men i alla fall boys, glöm inte att lämna en like på videon om ni har gillat den. Kommentera någonting gött. Prenumerera om ni är nya till kanalen. Och glöm inte att checka in Gamers Nutrition om ni vill ha kosttillskott och komma 40-40 matcher på Foot Champions. Så ses vi i nästa video. Ha det bäst boys.